Oron bland allmänheten växer sig allt starkare för varje dag som går. Coronapandemin fortsätter att sprida sig snabbt över världen, så även här i Sverige som här i Västmanland. Idag har det konstaterats 66 personer avlidna i landet och antalet personer som intensivvårdas är nu uppe i 178 fall. Och så här säger regionens smittskyddsläkare Jan Smedegård om det befintliga läget i länet idag 26 mars. Under de senaste dagarna framförallt så har ju antalet sjukdomsfall börjat öka i Västmanland också, från att ha varit väldigt blygsamt under förra veckan. Så att vi har nu är uppe i 37 sjukdomsfall som är bekräftade.